Exakt så, Rickard. Och det är vinnarna i postnummer 54191 i Skövde där man vinner 5000 kronor per lott. För att vinna 100 000 kronor per lott, ja, då ska du som vanligt bo i rätt postkod som denna vecka är CV. Sen har vi bilen, en Volvo V60 D2 värd 337 000 kronor. Och den går till den glada vinnare som sitter och trycker på den personliga slutsiffran 235. Grattis! Nu vet jag att vinnarna står och väntar på mig, så mot torget! Hallå Skövde! Vad kul att få vara här och se så många härliga vinnare. Men vi har faktiskt en vinnare som inte har en aning om att vi har lite baluns här. Och hon blir just nu upphämtad av sin son. Kolla här. Hej mamma, ska jag åka en säng? Nej. Får du se? Nej men jag tror jag dör. Vad är det för dig? Vilken bil. Ja, här står jag med Emma. Jajamän. Varsågod. Oj, oj, oj. 100 000. Inte fel, tack. Hur känns det? Ja! Yeah! Bra! Du har just vunnit 100 000. Ja! Yeah! 100 000 kronor. Bosse, det var jättekul att träffa dig. Men det blir dags att rulla vidare. Tack. Du, Bosse. Jag sa rulla vidare. Rulla? Nej, ja. Men det går inte. Jo då, det går visst om man har en Volvo V60 D2 värd 357 000 kronor. Kolla! Den var du inte med på. Nej, det var jag inte. Men hörni, det är inte bara här i Skövde det regnar vinster. Du kan ju också vara en vinnare om du bor i bland annat Göteborg, Linköping eller Tumba. Stort grattis! Det är på skott, det är det. Jo, det är det ju. Det måste ju vara det. Ja, nu står jag här med dig Maria och du är ju dotter till Britta. Precis. Hur tror du hon reagerar när hon kommer fram och ser ett folkhav? Alltså jag är rädd att hon kommer svimma. Faktiskt. Är det den bilen som kommer nu? Ja, nu kommer hon. Ja, det är det ju, det är det ju. Du har vunnit 20 000 och nu tar vi och lägger på lite grann för du har vunnit... 1 miljon! Tänk att jag vann 1 miljon! Alltihop! Det har ju skett på en timme. Har jag liksom inte hunnit med. Men ändå så är jag väldigt, väldigt glad. Tacksam!